turn right. Här åkte vi med bussen idag. Mm. För där är det där huset känner jag igen. Mm. Lite tårögt. Vad sa du? Lite tårögt. Jag sitter som passagerare. Ja. Han är lite skakig också såg jag. Men det förstår jag. Ja. Shit, vad är det? 17 meter, det är klart då.